Jag tror att jag började skriva musik när jag var med i Hep Stars, för att vi var lite tveksamma till vad vi skulle spela in. Vi hade gjort lite covers till att börja med, alltså Cadillac, Farmer John och Tribute to Buddy Holly. Sen någon Kinks låt, Ball Headed Woman. Det började tunna ut, det var svårt att hitta bra låtar som ingen kände till. Buddy Holly. Så då tänkte jag, kanske skulle göra ett försök. Inspirerad förstås av att det fanns band då som faktiskt skrev sina egna låtar. Till exempel The Beatles. Vilka fler var dina förebilder? Ja, förstås Beatles, absolut. Först kom de, sen kom ingenting. Och sen kom det väl lite andra. Framförallt Brian Wilson i Beach Boys. Ray Davies i Kinks. En annan låtskrivare som lyckades väldigt bra var John Sebastian i amerikanska Loving Spoonful. Mm. What a day for a daydream. What a day for a daydreaming boy. Hans låtskrivande var ju fantastiskt bra. Jättebra. Många fina låtar som fortfarande är i livet, tycker jag. Han var ju ensam i sitt låtskrivande till skillnad från till exempel Lennon McCartney. Vad betyder det att man är själv att skriva? Det vet inte jag. Jag kan säga, det är lite tråkigare att vara ensam. Jag har ju gjort både och, skrivit på egen hand och även tillsammans med Björn. Man kan säga, det är roligare att vara två. Man har roligare då. Annars är det ganska... Det är ett ganska ensamt jobb att sitta och skriva musik. Jag gör det fortfarande dagligdags. Varje dag några timmar försöker jag. När i början då kände du att du fick till det med låtarna? Alltså den första låten jag skrev, den hette No Response. Nu spelade jag den för killarna i bandet. Då var man ju ganska nervös. Det här jag har gjort, det var ju ganska obehagligt. Men de tyckte det var rätt kul. Vi var på Sunside, en ungdomsgård i Stockholm. Och repade så den här. Och det tyckte de att den var ganska bra, så då spelade vi in den. Ja, den var väl varken bra eller dålig. Jag hade ingen uppfattning. Det var i alla fall en låt som kom från tunn luft. Liksom. Sen... Nästa låt heter Sunny Girl, som jag gjorde på ett hotell någon natt i Norge, ett hotell i Kongsvinge. Och den tyckte jag själv då, att det här låter ju faktiskt nästan som riktig musik. She's a sunny girl, a real girl, and no one can declare that she's something that I never needed, never want to care for. När jag träffade John Sebastian så sjöng han hela Sunny Girl, text och melodi, hela låten. Vad menar är det? Sambandet ja. Mellan... Det är helt otroligt. Alltså vi gjorde ett tv-program här i Sverige med Hep Stars, och då var Loving Spoonful med, så jag kommer inte ihåg vilket tv-program det var. Något popprogram. Då körde vi Sunny Girl. Jag tror att de hade Daydream eller Rain on the Roof. Jag kommer inte ihåg vilken låt de körde. Och då var det någon som sa att den där låten, Sunny Girl, den skulle Loving Spoonful vilja spela in. Och jag tyckte det var fantastiskt jävla kul. Men killarna i bandet, de tyckte inte det var så kul, för att det var ju våran låt och den ville vi ha. Och om de ville ha den så var den väl jättebra. Då kunde vi lika gärna få en chans att försöka lyckas och komma ut utanför Sverige med det. And I'm soaring like a feather in a world I just created for a very... Jag rånar lite när jag hör den där texten, men jag tycker mycket om låten och själva tanken om Sunny Girl. En annan grupp som levde högst på att ha en egen låtskrivare var Procol Harum. Mm. Gary Brooker. 60s. Alltså jag är precis som alla andra att The White Shade of Pale är en av de bästa inspelningarna som någonsin har gjorts i popsvängen. Absolut. Fantastisk känsla och nerv och vackert. Och rastligt samtidigt. Otroligt bra. Även nästa låt som de gjorde i Homburg, tycker jag, den har liksom försvunnit lite bort, men det är också en fin bit. Och en bra sångare liksom.
John Sebastian komponerar ju med gitarr och Gary Brooker komponerar med klaviatur och piano, precis som du. Betyder det något för låtarna? Jag tycker inte det låter så. Jag tror inte det sitter i vad man... Det är klart att en som spelar piano har ju en annan tillgänglighet till klanger och så än vad man har med gitarr. Men med tanke på hur John Sebastians låtar är, så tycker jag att det verkar inte som han saknar ett keyboard. Hade en låt som Wedding kommit till om du hade komponerat med gitarr? Nej, det hade ju aldrig gått. Absolut inte. Det är en typisk keyboard-grej. Jag ska avsluta med en av era konkurrentgrupper, Tages, som också skrev låtar rätt tidigt. Tages var ju nästan lika poppis som Hep Stars. Det vill jag påstå, oavsett vad Tommy Blom säger. Så är det så att de var nog hetare i början, men sen så tror jag att Hep Stars var ett stråvassare. Däremot när det gäller Tage så är det så att jag alltid uppfattat Göran Lagerberg som den som gjorde grejer i det där bandet. Bra sångare, bra låtskrivare. Så småningom gjorde de ju faktiskt rätt bra låtar. Every Raindrop Means a Lot, inte så tokig. Vad säger du generellt om de låtar som skrevs under 60-talet när du ser det så här? Massor med bra låtar. Av någon anledning så fanns det otroligt många bra låtskrivare då som råkade hamna i de banden som spelade den musiken som var poppis. Men när man ser John Sebastian eller... Gary Brooker. Så det är fortfarande Kisa som är igång. Det tycker jag är fantastiskt kul. Att de finns, de här grabbarna. Att de fortfarande är glada i vad de har gjort. Att det fortfarande är liv i dem. Så det tycker jag. Jag skulle nästan ringa dem och försöka starta ett band. Förstår du? Så känns det liksom. Och snacka låtar eller se vad det blir. Man kan ta så många pianister med bara. Thank you.